Hej och välkommen till min kanal. Idag ska vi fixa till en ny bil som se hur vi kan få den. Så vill jag säga, glöm inte bort att tumma upp, lämna jättegärna en kommentar om vad ni vill se på min kanal. Och ni som inte subscriber jättegärna, så skulle jag bli jätteglad. Så drar vi igång här nu. Och hoppas att ni tycker om det. Och det är den här bilen. En ny Lambo. Pickas Infernus Classic. Tänkte att vi skulle pimpa idag. Får vi se. Riktiga Lambo-dörrar tycker jag om. Ska vi tillhöra. Armor ska vi ha fullt, förstås. Ta den där faktiskt. Break måste vi ha fullt. Motor ska förstås ha fullt. Vi tar secondary color. Ta någon secondary color på den här map faktiskt. Ta dem där. Tuta tycker jag det är överskattat. Oh. Plate. Vi ska ha black and yellow. Vänta med att måla om den. Ta den där secondary color. Den. Tycker inte det passar faktiskt. Sänker vi han till max. Växellådan måste vi ha bra. Turbo måste vi ha. Det var ju inte så himla mycket man kunde göra. Men det var ändå mycket, eller man ska säga. Vad ska vi se? Whatever you desire. Technology and budget permitting. Det ser ändå ut att passa på. Stock. Den där tar vi. Tire design ska jag ha, självklart. Skottsäkra däck, jajamän. Då är det
have anything. Det där såg faktiskt riktigt snyggt ut, men... Men varför missar jag den helt och hållet, eller? Där, orange. Undrar om vi inte ska ha den i... Byter trenden, eller trenden och trend. Den metallic. Se hur det här ser ut. Det ser inte så där så himla bra ut faktiskt. Då kör jag hellre tvärtom. Tror jag. Kör så där faktiskt. How many cars you got in this garage again? Alldeles för många, lilla gumman. Då är det frågan, ska vi ha orange inredning eller ska vi ha... Ja. I så fall kanske sunset. No rush at all. Det är frågan. Alltså svarta, det ser så himla tråkigt ut. Vi tar sunset. You've got an eye for this stuff. Fast. Nej. Så. Vad var det mer? Ska jag ha neon? Nej, jag tror vi faktiskt hoppar det. Jag tycker vi testar att köra lite grann för att se hur han är att köra. Han skulle ju vara maxad på acceleration så att han borde kunna komma upp i fart rätt så snabbt. Lite slö tycker jag ändå. Wow. Lite slö tycker jag kommer upp i fart för att vara full på bättre acceleration. Det här är Special Race Series.
Ah, just det. Det är där nya som har kommit. Jag har inte spelat så himla mycket GTA. Det hade ju... Nej. Det hade ju kommit... Då är nya... Travels. Men det är inget nytt. Vad jag kan se. Inget nytt där. Men det var allt som jag tänkte visa. Eller göra idag faktiskt. Så jag hoppas ni tycker om det här klippet och tumma jättegärna upp och lämna jättegärna en kommentar om vad ni vill se. Så hörs vi till nästa gång, så får ni ha det bra så länge, så